så bra som det skulle vara. Du valde Jesus i ditt liv. Frälsningen du fann, ja, livet själv du vann. Du började att gå hans väg. Men vägen den blev svår, dess mer du på den går. Du hade räknat med att det var lätt. Man hade sagt som så att om du vägen går är du glad och lätt varenda dag. Du tänkte, varför ska jag på denna vägen gå när den inte gör mig tillfredsställd? Då kan jag lika gärna leva för mig själv. Så vek du av och gick din egen väg. Men då sa jag till dig, varför blev du frälst? Förstår du inte vad det innebär? Livet här är tufft, med eller utan Gud. Men vad händer sen när det är slut? Jesus fick betala dyrt på ett kors. Ja, det var ingen lätt väg, nej. För att ge oss räddning ifrån helvets gap och föra oss in i himmelen. Du började att gråta, plötsligt du förstod värdet i den frälsning som du fått. Vi bad en bön tillsammans, ditt ansikte blev ljust. Då visste jag att du fått frid med Gud.